du att stanna. Bra, så kommer ni hit. Och så stannar du igen. Och så säger du att han ska gå fram. Bra, Marcus. Och så stannar du igen. Ja, så säger du att han ska gå fram. Så styr du mot de där 2 bommarna där. Ja. Så styr du mot mig. Och så stannar du. Och så klappar du. Bra!